Tjena mors. Jag ska berätta för er vilka de bästa frysburkarna i världen heter. Kolla här. Riktigt fräscha. Jag ska leta fram den i frysen här. Vänta. Här. Prime Patrol Burger Club. Hamburgare över högrev. 99% kötthalt. Visserligen kanske lite dyrt, men... Alltså, jag köper det alla dagar i veckan. För det är så gött. Alltså, det är bästa burgarna någonsin. Helt ärligt. I alla fall. Ska vi se här, vänta. Har vi den. Jag var handlad igår. Alltså, jag kan kolla här, vänta. Jag handlade klockan exakt 16:27. Okej. Planen var att jag skulle dra och handla och sen skulle jag dra till min mormor och min kusin och bada. Och vi sa runt 5-6 någonting. Och jag åker till Willys och handlar liksom hundmat, munkar, biskvi, hamburgare, hamburgerbröd och tillbehör till hamburgare och allt det här. Jag måste vända på mina burgare, vänta. Vad har vi den då? Men sluta nu! Där. Okej. Okay. Kolla, de är helt perfekta. Kolla. Grymma alltså. Och jag brukar ta lite curry. Sådär. Bara smattra på lite. Inte för mycket bara. Så. Och sen grillkrydda. Det är viktigt. Grillkrydda. Och sen svartpeppar. Sådär. Perfekt. I alla fall, jag går och handlar så här vid... som jag sa, 3:30. 16:27 för att vara exakt. Och... vänta, ska jag tänka det så. Och... jag handlar det jag vill ha. Jag bara tar. Jag kollar inte priserna, jag tar bara liksom. Och sen ska jag gå på bandet. Så säger hon när jag ska betala. Hon bara, det här är kort. Eller först var jag så här. Jag måste ta bort någonting för jag har bara 360 spänn. Och jag bara tar bort någonting. De sista varorna typ. Ta bort. Och sen blir det liksom mindre än som det blev. Det blev 363 men jag hade 360 så att det gick inte. Och sen får jag kvittot. Jag måste betala i andra kassan. Och jag bara betalar skitsamma. Packar mina grejer. Och jag kollar på kvittot liksom. Det står så här, kolla. 333 kronor. 16. Vänta. Vad fan är det för idiotgrejer? 07:25 16:27. Ser man det ordentligt. I alla fall. Och sen åker jag hem, lämnar mina varor. Och inget mer med det. Jag sparar kvittot. Jag vet inte varför jag sparar kvittot. Det blir 333. Det är liksom... okej, det är helt sjukt. Jag räknar inte ens grejerna. Men! Nu till det helt sjukaste någonsin. Jag kommer hem till min mormor. Och hon ser att jag har fått brev. Från där jag jobbar. Och det är alltså Ambea. Det här... ser man. Och! Kommer ni ihåg 333 på kvittot? Gissa vad jag får i lön. Det är helt sjukt. Ni kommer aldrig tro det. Ser man det? Där. 333. Alltså va? Alltså det här är helt sjukt. Alltså det här är helt sjukt. Det här måste vara någonting som... alltså det är någon som har... eller skojar med mig, jag svär på allt. Det är någon som skojar med mig. Det kan ju omöjligt att jag handlar för 333 spänn. En timme innan jag får brevet om att jag ska få 333 i lön. Det här är helt jävla galet. Alltså det är helt sjukt. Ni kanske tycker jag är löjlig eller någonting. Men det här är helt galet. Alltså vad är oddsen att jag handlar för exakt 333. Sparar kvittot. Jag brukar aldrig spara kvittot. Jag gjorde det bara för
För fan, jag vet inte varför. Jag vet inte. Jag sparar aldrig kvitto, men den här gången gjorde det. Och jag får samma, exakt samma siffra i lön. Nej, det är, alltså det måste vara en på miljarden, helt ärligt. Att inte diffar ens en spänn eller så här, det är helt sjukt. Nej, det här är helt, det känns som att någon håller på att gidra mig, men det här är faktiskt sant alltså. Helt galet, helt sjukt. Wow, jag tror inte, alltså jag tror inte det finns en på, jag är helt speechless, men det är